Bara Whippet! Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt av Total Accurate Battle Simulator. Ja, det är jag som är Whippet. Ja, det är så snart en rak höger. Ja. Ja, jag bajsar på mig. Du vet du vad? Nej. Jag hittade någonting som hette Whip. Ja, just det. Ja, det. Eternal Whip! Den här har inte jag kört så mycket med, så att jag vet inte riktigt hur det går. Ja, Eternal Whip! Ja, jag är redo. Wow! Ja, jag hittade ju en karaktär som inte riktigt var med på den här. Listan, ja, så att säga. Ja, den heter Eternal Whip. Jag hittade den. Den såg evil ut. Det gör den växt. Men jag tror inte att den tillhör evil. Det gör den. Nej, gör den det? Ja, fast den är special. Ja, den låg på special abilities. Eller special någonting. Ja. Haha! Vad fan händer? Feel my force! Run! Run with the force! Wow! Fire! Ja, geggis. Vad var det där för en gubbe du hade? Void någonting. Tempest. Void Walker. Tempest någonting var det faktiskt. Void Tempest. Så, nu får jag köra med de riktiga gubbarna då. Du är så duktig du krisipit som kan köra med riktiga gubbar. Ja, det är skyldig här. Ja, det är mitt fel. Okej. Ja, ja, givetvis. Nej, jag tyckte inte det var riktigt rättvist, men ja. Ja, vad då var det? Att kalla det mitt fel för att du rapar. Det var ditt fel. Det är så kallad victim ditt blaming. Fel. Det är jag som har offret här i situationen. Ditt fel. Helvete vad dyra de här grejerna var. Ja. Vad är det här för skitgubbe? Då ska blodet flyta. Oj, det dog alla mina i en smäll. Ja. Det var ju inte så bra. Kill them, I say! Oj! Ändrade han form precis? Vad gör min fullegubbe här borta? Jag vet inte. Oj, oopsie. Sorry, grabbar! Vad gör min fullegubbe? Alltså, han är ju fyllo. Ja, den. Men min bossgubbe ändrade form. Vad var det för bossgubbe då? Det var Void Monarch, tror jag. Nej, du ljuger du för mig. Det var Deathbringer, jag vet inte. Nej, men det var någon som ändrade form i alla fall. Ja. Det blir bra så fick jag. Det blir bra så fick jag. Säger vi så. Vi säger så. Jag är klar, Figen. Ja, vet du vad? Då tycker jag det. När du är klar, Figen. Jag åskar lite. Varför teleporterar dina gubbar till mig? För att ni teleporterar gubbar. Ja. Jävlar, vilket liv då! 10 000 år! Vilken axbör man får! Wow! Jävlar vad de slår! Hallå, Sam! Vad händer? Du är den formen! Din också! Är Victor? Varför blev... Jag har ju en gubbe som står här bak. Ja, fast jag tror... Han... Vart då? Han står ju här bak! Han är jättedöd, Vipit. Nej, det var han faktiskt inte. Han var jättelevande. Jag tror han är död. Ja, det går bra det med. Vi säger så. Ändrar jag lite uppställningar för det. Ja, det går så bra så. Vad är det här för någonting? Det vet inte jag. Det vet faktiskt inte du. Åh!
Snart ska blodet flyta. Låt det flyta, lade rock'n'roll. Exakt så går den faktiskt. Wow. Ja. Camera. Nu gjorde jag en liten ändring uppställning här. Fan vad det åskar. Ja, don't you see it. I see it. Vad händer där? Där. Ja, men där blev din gubbe stor först. Ja, jag vet. Och den, det gjorde den förut med. Ja, Victory. Ja. Ha. Kan inte. I can't agree. Jag är väl ondare än dig. Det är ondare jag känner. Ja, jag vet nog, jag var godare än dig. Ja. Ha. Vad ska vi se? Nej, varför bryter ett vinnande koncept egentligen, va? Nej, men du har ställt dig gubbar så jävla långt bak. Jag fattar inte varför du gör det. Därför jag är taktisk. Det är tactical accurate battle simulator. Inte bara battle simulator. Oj. Ja. Fan vad dum i huvudet du lät. Va? Du har problem. Nej. Så, sätter vi den där. Laden, lade. Vad är Mad Mechanic för någonting? Det är alltså en galen mekanik. Jag har bara... Fan vad dyra de här grejerna är! Ja. Det är ju svindyrt! Ja. Så. Men du, varför teleporterar du? Varför teleporterar dina gubbar till mig? Därför de är teleportörer. Vad är det för teleport? Vad heter de? Det är den första för billiga jag pratar med. Ah. Tror du? Var är vippigt? Var är vippigt? Jävlar. Teleportörer? Teleportören stör den. Wow! Ryggskott! Hörra! Nej! Vi är igen! Ryggskott med fem whippet! Och vad fan är det här? It's the battle of the ancients. Nej! Så ramlar din gubbe ut. Nej! Min gubbe ramlar ut! Ja. Vilken jävla oflyt! Story of your life. Da-da-da-da-da. Oh, nej. Ja, så kan det vara. Inte harspen är på. Fan, vadå? Shadow Walker heter den där? Ja, det tror jag. Shadow Walker, Texas Ranger. Det tror jag inte att han heter. Den här kommer jag fet losa. Jag blev min gubbe stå på direkt igen. Ja, jag tror det är när han får, när han gör där då jag. När han gör tillräckligt med skada, va? Ja, jag tror det. Cool kille med solbriller på skilde. Tjejer och säger. I övrigt så vinner jag det här ganska enkelt, känner jag. Are you even trying? Nej, det gör jag faktiskt inte. I do not. Vill du att jag ska pröva? Ja, pröva vad du kan svipa. Pröva du. Oj. Ja, ah, visst, om det är på den nivån så absolut. Ska vi vara såna mot varandra så absolut. Oh, vad hände där? Oskan kom. Fick en. Nej, Oskan kom till byn. Är det för mycket folk som dör i första stöten alltså? Ja. Fight to the death, my demons. Ja, oh, det var ju så. Wow. Jag får ju helt enkelt säga det att du är ju en helt enkelt en sämre person än vad jag är. En hedersknyffel av rang är vad jag är. En ondare och sämre person. Nej, bara ondare, men inte sämre. Lite bättre. Jo, lite sämre när man är ond. Nej, det beror på. Fan, vad hungrig jag är. Ja, vet du vad, då tar vi lunch. IRL, vänta en gång till. Nu ska vi köra bara Oskar. Bara Oskar. Oskar, kommer blixten. Oskar, tryck in på din knapp då, figgen ja, jävlar. Ja, men jag kanske trycker ut ett och annat membran där, så varsågod. Ah, membran. Ja, det är klart att du sätter dem på. Det är klart att du gör en figgen och bara sätter dem. Alla jävla strategiskt, whippet. Ja, strategiskt. Du är dum i huvudet, det är en jävla skillnad kan jag säga. Ja, det är en väldig skillnad, men... Jajamän. You are very unstrategical. Nej, det är jag faktiskt inte. Jo. Jag vill bara inte vara en fjant och sätta mina saker längst upp på ett berg. Ingen. Någonsin.
i ett krig har sagt jag ville bara vara en fjant, inte vara en fjant, och därför jag förlorade. Ja, easy peasy. Ja. Kära tittare, vad tyckte ni om det här avsnittet? Glöm inte tumma upp det, glöm inte prenumerera. Vi, och vi ses någon annan gång i något helt annat. Ha det så gott nu. Hello! Hej, hej! Vilka sista ordet där?